Ja. Kammaren övergår då till att debattera civilutskottets betänkande nummer 11, associationsrätt. Ordet för anförande går då först till Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till vår reservation nummer 1 och i övrigt till betänkandet i sin helhet. Det ska vara lätt att starta företag. Det ska vara lätt att driva företag. Detta mantra har sköljt över Sverige i en liberaliseringsvåg under många, många år. Regler har tagits bort. Plikter har strukits. Ansvarsutkrävandet har gjort svårare. Sänkt aktiekapital, slopad revisionsplikt och världens mest liberala system för arbetskraftsinvandring är ju några exempel på detta. Gång på gång har olika intressenter varnat och lyft problemen med detta. Riksrevisionen har kritiserat, Byggmarknadskommissionen har avlagt rapport, Fair Play Bygg har larmat. Och många, många fler har lyft bristerna, pekat på problemen och önskat bättring. Många saker har gjorts. Frågor som om att bolagsmålvakter har adresserats av myndigheter i samverkan. Regeringen har tillsatt en ytterligare utredning om att skärpa reglerna. Lagar om människor- och arbetskraftsexploatering har införts och skärpts. Så sent som förra veckan så föll den första domen i det senare fallet. Sekretessreglerna mellan myndigheter har lättsats upp och det fortsätter vi att se över om det kan göras mer. Myndighetssamverkan sker nu i en helt annan utsträckning än tidigare och mycket mer systematiserat, bland annat i min hemstad Helsingborg. Tillgångar för kriminella beslagtas och möjligheten att utnyttja bostadsrätter och andra tillgångslag för att tvätta pengar har stoppats. Tiden har helt enkelt sprungit ifrån den tokliberala ordning som alliansregeringen införde och det är mycket, mycket välkommet. Fru talman, i ljuset av dessa erfarenheter så blir jag faktiskt förvånad och rent ut sagt häpen över ett av de förslag som ligger på borden idag. Sverigedemokraterna föreslår att vi ska avskaffa kravet på att räkenskaper ska förvaras i landet. Idag så måste företag ha sina räkenskaper fysiskt i Sverige om inte särskilda regler eller särskilda skäl finns för undantag. Detta eftersom det kan uppstå stora problem vid till exempel konkurser eller en skatterevision eller vid en förundersökning för misstänkt brottslighet om inte räkenskaperna finns tillgängliga i landet. Att Sverigedemokraterna då vill avskaffa det kravet är häpnadsväckande av två skäl. Det första skälet är rent ideologiskt. Ett nationalistiskt parti som påstår sig sätta svenska intressen först menar att företag ska få skicka ut räkenskaper ur landet till vilket land som helst. När det dessutom ligger i svenska intressen att räkenskaperna är i landet. Sverige först, men inte när det kommer i konflikt med företagens intresse, är en paroll jag bjuder Sverigedemokraterna på här inför valrörelsen. Det skulle ju dessutom, och det här det skulle ju liksom rimma rätt bra också med övriga ställningstaganden Sverigedemokraterna har gjort. Frågan om vinster i välfärden, då är det företagen som gynnas. Friskolor som driver kjolmätande för flickorna. Riskkapitalister som går runt med linjaler och kollar läget, också något som Sverigedemokraterna gillar. Eller stopp för att skyddsombud ska få tillträde till arbetsplatserna. Helt i företagens intresse. Så det ligger ju visserligen i linje med detta, fru talman. Det leder mig dessutom in till det andra skälet till varför Sverigedemokraternas förslag är så märkligt. Vi har tidigare hört här att Sverigedemokraterna säger att de är ett parti som vill stoppa brottsligheten och stärka brottsbekämpningen. Här lägger de ett förslag som undergräver polisens möjligheter, Skatteverkets möjligheter, Kronofogden, Ekobrottsmyndigheten och många, många andra att faktiskt beivra och stoppa brottslighet. Hela argumentationen kring lagstiftningen om att räkenskaperna ska finnas i Sverige bygger ju på att vi inte ska underlätta för kriminella att blåsa svenska folket. Eller för kriminella att begå illdåd mot individer, företag, mot vårt samhälle i stort. Vi kunde nyligen läsa om ett växlingskontor här i Stockholm som hade växlat och tvättat pengar upp mot en kvarts miljard under 10 år. 16 individer och kriminella nätverk hade varit inblandade.
Att säga till dessa kriminella att det är helt okej att ta räkenskaperna till Ryssland eller Caymanöarna, det är ju som att ge räven nyckeln till hönsgården. Som tur är så har ju resten av kammaren fattat detta, och Sverigedemokraterna står ensamma i de här försöken med att hjälpa kriminella att äta sig in i vårt samhälle och sprida sitt gift. Och jag tycker vi ska komma ihåg detta nästa gång när Sverigedemokraterna står i den här talarstolen och säger att de är tuffa mot gängen eller vill göra det bättre för vanligt folk. Nej, de vill göra det bättre för företagen. Parollen lyder, Sverigedemokraterna säger så här: Sverige först, men inte när det kommer i konflikt med företagens intressen. Man kan ju bara konstatera att den där bjudlunchen som Svenskt Näringsliv hade för ett antal år sedan har ju verkligen börjat löna sig. För övrigt så anser jag att den här tillkännagivande bingon som framförallt fem partier med Moderaterna och Sverigedemokraterna i spetsen sysslar med i kammaren är trams. Vi hörde det i förra debatten och vi ser det nu återigen här. Regeringen jobbar med frågan om bolagsmålvakter och har till och med satt igång en utredning. Att då försöka visa på någon slags politisk handlingskraft genom att sparka in fullständigt vidöppna dörrar, ja, det är bara politisk teater och inget annat. Tack för ordet, fru talman. Tack för det. Då går ordet för anförande till David Josefsson, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. När statsminister Magdalena Andersson den 30 november förra året läste upp sin regeringsförklaring från den här talarstolen så sa hon att regeringen skulle vända på varje sten för att, citat, bekämpa den hänsynslösa brottslighet som idag hotar hela samhällsgemenskapen. Förutom att man stilla undrar varför det tog 7 år att komma till den insikten så är det svårt att inte känna sympati med ambitionen, fru talman. Den hänsynslösa brottsligheten som skakar vårt land hotar verkligen, för att använda statsministerns egna ord, hela samhällsgemenskapen. Den hotar tilliten mellan människor i våra utsatta områden där kriminella strukturer försöker utöva inflytande och i mångt och mycket försöker ersätta våra legitima samhällsstrukturer. Den hotar det allmännas tilltro till rättsväsendets förmåga att upprätthålla lag och ordning, när polisen inte kan komma och brottslingar inte lagförs. Och den hotar den fria företagsamheten då kriminella organisationer stjäl och bedrar hederliga och laglydiga företag, samtidigt som man genom avancerade brottsupplägg konkurrerar ut de samma. Den hänsynslösa brottsligheten hotar verkligen hela samhällsgemenskapen, fru talman. I undersökningen Brottslighetens kostnader 2022 från Svenskt Näringsliv så undersöks brottslighetens påverkan på svenska företag och jobb. Mer än vartannat tillfrågat företag har drabbats av brottslighet under det senaste året. Många upprepade gånger. 6% av företagen har valt att avstå från en planerad investering på grund av utsatthet eller oro för brott. Och nästan lika många företag har övervägt att lägga ner hela eller delar av verksamheten till följd av brottslighet. Totalt uppskattar rapportförfattarna att kostnaderna för otrygghet och brottslighet för det svenska näringslivet överstiger 100 miljarder kronor årligen. Drygt 40 miljarder är direkta kostnader för brott och ytterligare 30 är i säkerhetshöjande åtgärder som kameror och väktare. De sista 30 miljarderna är uteblivna intäkter och kostnader för IT-intrång och liknande. För att citera statsministern igen, den hänsynslösa brottsligheten hotar idag hela samhällsgemenskapen. Och jag tycker att kammaren ska låta de siffrorna sjunka in, fru talman. 6% av alla tillfrågade företag avstår från en planerad investering på grund av otrygghet och brottslighet. Nästan lika många överväger att lägga ner verksamhet av samma orsak. Den fria företagsamheten i Sverige är bokstavligen hotad på grund av den hänsynslösa brottsligheten. Inte bara på sikt utan här och nu, fru talman. Brottsligheten mot företag är mångfacetterad. Och ett stort problem är användningen av till synes lagliga bolag som fasader för kriminell verksamhet. Bolag och associationsrättsliga konstruktioner går från att vara viktiga verktyg för fritt företagande och transparent konkurrens till att bli brottsverktyg för grovt kriminella.
Idag är kontrollen och informationsutbytet mellan myndigheter för svag. Återigen, för att använda statsministerns uttryck, här finns många stenar att vända på. Förra året så riktade riksdagen ett tillkännagivande kring att Bolagsverket måste ges verktyg och möjligheter att i fler fall än idag genomföra kontroller mot misstänkta bolagsmålvakter. Och i år så föreslår civilutskottet att ytterligare ett tillkännagivande riktas om att bland annat ge ökade möjligheter för olika myndigheter att samverka för att stävja användandet av bolag som brottsverktyg. När regeringen inte orkar lyfta på stenar, då får riksdagen göra det istället. Fru talman, de yrkanden som ligger bakom dagens förslag till tillkännagivande, de lämnades in under den allmänna motionsperioden i höstas. Civilutskottets första beredning av det här betänkandet, det skedde den 16 december förra året. Några dagar senare, den 22 december, med andan i halsen och med rosiga kinder, åtminstone bildligt, så meddelar justitieministern att han nu tänker tillsätta en utredning med exakt samma innebörd som yrkandena. Och med den utredningen som främsta argument menar nu företrädare för Socialdemokraterna att det därför inte krävs något tillkännagivande. Vi gör ju redan detta, säger man upprört och kallar det hela för trams. Det, fru talman, påminner faktiskt lite om när min sambo ringer till mig och så frågar hon om jag har kommit ihåg att fixa tvätten. Och så svarar jag självsäkert, absolut, samtidigt som jag rusar ner för trappan till tvättstugan för att sätta igång tvättmaskinen. Hade ämnet inte varit så allvarligt så hade regeringen och Socialdemokraternas agerande nästan varit komiskt. Fru talman, förutom den brännande frågan om att stävja bolag som brottsverktyg så vill jag också lyfta frågan om att underlätta omvandlingen av enskild näringsverksamhet till aktiebolag. Enskild näringsverksamhet, eller i dagligt tal enskild firma, är en smidig företagsform där man som ensam ägare är fullt personligt ansvarig. Företagsformen har stora fördelar eftersom den är enkel att registrera och administrera och passar väl för företagande i liten skala. Man kanske driver sitt företag på deltid eller ser man helt själv i verksamheten. Ju mer företaget växer, ju mindre ändamålsenlig blir företagsformen. Framförallt just för att man bär personligt ansvar för alla risker, inklusive betalningsansvar för lån och skulder. Men också därför att man inte kan ta in delägare. Man kan grovt förenklat säga att ju större och ju mer komplex en verksamhet är, ju mindre ändamålsenligt blir det att driva den som enskild firma. Och det här har ju skapat en paradox. För samtidigt är det så att ju större verksamheten är, ju mer komplicerat är det också att omvandla den från enskild firma till aktiebolag. Det är många företag som bildats som enskilda firmor, men sen har växt ur kostymen. Och de skulle nu vara mer ändamålsenliga att driva i form av aktiebolag. Men där gör krångliga regelverk det svårt, om än inte omöjligt, att konvertera företaget till ett aktiebolag. Och det vill vi moderater ändra på. Genom enklare regler för att omvandla enskilda näringsverksamheter till aktiebolag så tror vi att fler företag skulle våga växa och utvecklas. Och det här är i grunden också en jämställdhetsfråga, eftersom vi vet att kvinnor i högre utsträckning än män driver sina företag som enskilda näringsidkare istället för i aktiebolag. Och där ett onödigt regelkrångel håller kvar företagande i mindre skala än det hade behövt vara. Dagens regelverk är vad tror många skulle kalla för just en patriarkal struktur. Fru talman, med det så yrkar jag bifall på reservation 5 samt på utskottets förslag i övrigt. Tack för det. Då går ordet för anförande härnäst till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är en intressant och mycket märklig bild av verkligheten som Ola Möller här nyss målade upp. Jag företräder ett parti som förespråkar ett regelverk som ska vara lättöverskådligt för företag. Jag har dock aldrig förstått poängen med att ställa företagare mot arbetare, så som regeringens företrädare gärna gör. Nu är jag i och för sig uppväxt i en familj som var företagare men också var arbetare. Så för min del så finns det ingen klar gräns mellan vad som är företag och vad som är arbetare.
Mitt parti har en lång rad förslag för att underlätta för företag. Det stämmer mycket bra. Det är bara en bråkdel av de som finns med i det här betänkandet. Företagarföreningar säger ofta att det är mycket regler och det är för mycket administrativt krångel. Och jag kan bara hålla med. Själv är jag vad man brukar kalla för F-skattare, så jag vet en hel del om krånglet med egen erfarenhet. Jag blir lite orolig över nonchalansen som regeringen visar upp när det gäller att tillföra mer regelkrångel, vilket de gjort vid ett flertal tillfällen de senaste åren. Man varken ser på företagen i allmänhet eller företagare i synnerhet som så några som bara ska anpassa sig efter regeringens nycker och infall. Regeringens syn på företag är snarast som en ko som ska mjölkas och piskas hur mycket som helst. Regeringen har helt missat att verkligheten är att arbetare och företagare lever i symbios. Utan varandra fungerar det inte. Arbetarna behöver företagen och företagen behöver arbetarna, och det finns egentligen inget motsatsförhållande. Under senare år så har vi sett hur regelverket för företag på flera områden faktiskt har blivit krångligare. Mycket ligger utanför associationsrätten, som tillstånd, miljöprövningar och certifieringar. Men det är likväl belastande, och extra illa blir det när det kombineras med andra pålagor. Helt till synes onödiga regler som försvårar bör givetvis ta bort. Jag menar att regeln om att förvara räkenskapsinformation i Sverige är en onödig regel. Den blir otidsenlig när informationen finns på en server som man kan nå från hela världen. Det rimliga där vore faktiskt att sätta krav på att informationen ska vara tillgänglig. Det finns liksom inget motsatsförhållande mellan att informationen finns i ett annat land och att den är tillgänglig. Ola Möller förstår inte skillnaden mellan tillgänglighet och fysisk förvaring. För när det gäller digital information så finns det ingen anledning att kräva att servern ska stå just i Sverige. Så länge man kan visa upp informationen. Och skulle man mena att det underlättar för kriminella företag, då kan ju ett kriminellt företag bara placera sin information i en hårddisk hemma på kontoret. Och den dag som företaget inte vill visa upp den här informationen, då är det bara att slå sönder eller bränna upp den här hårddisken, och då är informationen borta. Så att undanhålla informationen från myndigheterna så att de inte kommer åt den, det skyddas ju inte alls av att informationen ska finnas i Sverige. Det som också framgår om man faktiskt läser underlaget, vilket Ola Möller verkar inte ha lagt någon större tid på, det är att det idag finns ett problem hos företag med att man tvingas ha lösningar där man har en server som kopierar ens information i Sverige så att den finns i Sverige, samtidigt som den egentligen lagras i ett annat land. Och detta är en onödig och krånglig lösning när det går att lösa på så mycket bättre sätt. Man måste förstå det här med ny teknik, men jag förstår att Ola Möller har lite bekymmer med det här med ny teknik. Vi har tidigare diskuterat programmeringsspråk, vet jag, och då verkar han inte alls förstå att det inte var någonting som revisorer normalt sysslade med. Och, fru talman, när vi ändå är inne på att underlätta för företagande så är det självklart att vi även vill göra det lättare att omvandla enskilda firmor till aktiebolag. Om det blir lättare så är jag också övertygad om att det blir fler som vågar ta nästa steg och som vågar expandera sitt företag. Fru talman, sen finns det företag som vi inte ska underlätta för. Det så kallade bluffföretagen. Och jag kommer nu in på det tillkännagivande som vi skickar till regeringen. Tyvärr används företag för att komma åt människors pengar. Det är effektivt och straffet blir näst intill obefintligt när man rör sig i gränslandet mellan vad som är ett företag och vad som är rent bedrägeri.
Genom att gömma sig bakom ett företag kan personer som är beredda att begå de här tvivelaktiga gärningarna komma undan helt. När någon annan används som målvakt för företaget så går de kriminella fria från ansvar. Polisen ser det ofta som företagande och vill sällan hantera de här bedrägerierna. Den som blivit lurad kan inte göra något då den som på pappret är personen bakom företaget bara är en galjonsfigur som i bästa fall fått betalt för att skriva under och i värsta fall fått sina personuppgifter stulna. Banksekretessen gör också att det blir omöjligt för den utsatta att följa vart pengarna tagit vägen. Vilket givetvis hamnar hos någon helt annan än den som på pappret äger företaget. Problemet är långt ifrån nytt. Och här är det ju märkligt att Ola Möller och hans partivänner inte har gjort mer. Med tanke på den retoriska höga läge som han använde här i talarstolen. Det behövs konkreta åtgärder för att sätta stopp för de här kriminella företagen. Och några konkreta åtgärder har vi inte sett röken av de första 7 åren. Men det är i alla fall glädjande att vi har samlat en majoritet kring ett tillkännagivande. Och med det så vill jag yrka på reservation 3. Tack. Tack för det. Och på anförandet har replik begärts av Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Det är intressant det här med att Mikael Eskilandersson menar att det inte skulle finnas en konflikt mellan arbete och kapital. Alltså mellan företagande och arbetare. Och det är klart att det finns en sån konflikt. Det syns ju tydligt till exempel i fråga om när ett välfärdsbolag plockar ut skattepengar och skickar det till skatteparadis och undersköterskorna får springa snabbare för att klara av de extremt tuffa arbetsvillkor som uppstår då. Och då, det förklarar ju också Sverigedemokraternas svängning i det här, där man inte värnar arbetarna utan man värnar riskkapitalisternas vinster. Men det var bra att Mikael Eskilandersson ändå klargjorde att det är helt enkelt så att arbetarna är inte de som Sverigedemokraterna prioriterar. Men jag skulle vilja be Mikael Eskilandersson förklara hur en husrannsakan går till mot en molntjänst. För hela poängen med att man ska ha informationen fysiskt i Sverige när det gäller räkenskap och handlar om att man vid en gryningsräd skulle kunna säkra informationen som finns på en fysisk server. Men med Mikael Eskilanderssons förslag så hamnar ju informationen i utlandet och man måste få tillgång till den via till exempel någon form av inloggning eller liknande. Och hur ska myndigheterna då kunna göra en digital husrannsakan mot molntjänsten? Eftersom nu Mikael Eskilandersson är en stor och god vetare kring det här med digital och ny teknik. Tack. Tack för det. Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Det är inte svårare än att man sätter kravet på att man ska ha informationen tillgänglig. Faktiskt. Om man ställer krav på att man ska få informationen tillgänglig så blir det ju i så fall ett straffansvar om man inte kan ta fram den här informationen. Och då ser jag inte riktigt varför det skulle vara ett problem. Ett kriminellt företag där man inte vill visa upp sin bokföring döms ju i så fall för bokföringsbrott för att de inte kan visa upp sin bokföring. Kan man visa upp sin bokföring så slipper man dömas för bokföringsbrott. Riktigt vad som är problemet är ju samma problem som när du har en fysisk bokföring. Om jag har en fysisk bokföring i papper och bränner upp den i samband med att någon kommer in i mina verksamhetslokaler som företagare så är det ju samma sak som att jag skulle göra den otillgänglig. Så kravet måste ju ligga på att informationen finns tillgänglig. Kravet kan ju inte vara på hur det ska lagras. Det är ju inte svårare än att slå en yxa i den här liksom hårddisken så är ju informationen ändå borta liksom.
Och det kan du ju göra medan någon gör en gryningsräd. Så jag ser inte att man skulle komma åt kriminella just på det här. Och min syn på företagare är ju inte att företag i allmänhet är kriminella människor. Det är ju kanske det som skiljer mellan oss så sett. Men det är klart att du får ju sätta ett ordentligt straff för bokföringsbrott, vilket det i och för sig är ganska tilltagna straff redan idag. Så jag förstår faktiskt inte bekymret. Tack. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Nej, jag förstår att du inte förstår problemet om du tror att informationen på en hårddisk försvinner för att du slår en yxa i den. Alltså, rättsforensisk teknik idag har ganska lätt för att hämta upp information från både det ena och andra skadade digitala infrastrukturen. Så att det tror jag nog inte är ett större problem. Och Mikael Eskilandersson är ju inte medveten om hur det fungerar när man gör en husrannsakan. Det är inte så att den som är misstänkt för brott har tid att elda upp några papper i en papperskorg och så står vederbörande där och visslar medan polisen går igenom lägenheten, utan det är snabba pick som man går in och säkrar de fysiska saker som man behöver ha. Och det är där hela poängen ligger. Om du har din molntjänst, du gör en husrannsakan och du i så fall ska ha tag på inloggningsuppgifter eller liknande, så först och främst måste du knäcka en kryptering, och för det andra så har du någon kollega eller liknande som är inblandad, så kan de snabbt gå in och radera uppgifterna. Det är också därför man häktar folk och de inte får lov att kontakta omvärlden och sådana saker. Men jag förstår att Mikael Eskilandersson inte har koll på de här sakerna. Och då tänker jag en annan fråga kring det här, fru talman, är i Sverigedemokraternas skrivning så står där att informationen ska begäras ut om revisor begär det. Men i majoriteten av alla företag finns det ingen revisor, för revisionsplikten är ju slopad. Och vi vill ju återinföra den nu, men vilken revisor ska begära ut informationen om det inte finns någon revisor? Så att i de flesta fallen så rimmar det här ju väldigt illa. Men dessutom är det ju så när det gäller brott mot bokföringslagen. Ja, då är det ju en individ som blir dömd för att skydda, för att inte lämna över bokföringen. Men alla de bakom som står i räkenskaperna, för att även ett kriminellt växlingskontor har koll på sina pengar, det kan jag lova Mikael Eskilandersson, de kommer ju undan då. Då skickar man ju fram en, tar smällen och sen kommer resten undan. Det är därför vi behöver säkra den fysiska räkenskaperna. Tack för det. Då går ordet för slutreplik till Mikael Eskilandersson, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ola Möller får då låta som om man vet var räkenskapen befinner sig bara för att den finns inom landet. Men om man placerar den i en molntjänst tillsammans med en server så vet man ju absolut inte på vilken adress som den här servern står. Och den kan man ju dessutom flytta från dag till dag. Så det är ju helt omöjligt. Och egentligen ändå hitta informationen på en server på det sätt som Ola Möller menar att man ska göra. För det finns ju ingen skyldighet att den här servern ska stå på en viss adress. Hade det funnits det så är det ju en lite annan sak. Men jag tror att faktiskt att om man hade tillsatt en utredning kring det här så hade man kunnat få fram ett förslag där man hade kunnat lösa en digital lösning. Så att företag slipper och ha speciella servrar för att kopiera sina räkenskaper. För de allra flesta företagare är trots allt seriösa och inte kriminella personer så som Ola Möller vill göra gällande. Att majoriteten av alla företag skulle sakna revisor, det känner inte jag riktigt till. Det är bara de riktigt små företagen som saknar revisor. Så fort du kommer över 3 miljoner så ska du ha en revisor. Och de allra flesta företag omsätter ju faktiskt ganska mycket pengar. Men visst, det finns väl i sig ganska många små företag. Å andra sidan så är det ju väldigt många små företag som är enskilda firmor. Och då har man ju absolut ingen revisor så sett. Så jag hänger inte riktigt med på resonemanget där. Tack. Tack för det. Och då var replikskiftet avslutat. Och ordet för anförande går då till Larry Söder, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Företagsregistret innehåller ungefär 1,6 miljoner företag. 42% av de företagen bedrivs som enskild näringsverksamhet och 37% som aktiebolag. Enskild näringsverksamhet är en företagsform där du som privatperson och ensamägare driver och ansvarar för företaget. Det finns inte någon tydlig gräns mellan dig som ägare och företaget. Och därmed så är du även personligt ansvarig för allt som händer i bolaget. Att det ska vara enkelt att starta ett företag är vi nog alla överens om.
men att välja företagsform är ibland ett huvudbry som slutar i att alla inte kan starta ett aktiebolag från starten utan väljer helt enkelt en enskild näringsverksamhet. Många fastnar under väldigt lång tid i den företagsform man börjar, men även om den inte är den mest optimala för den verksamheten man bedriver efter några år. Jag menar att vi kan betrakta företagandet som ett seriespel. Som ny företagare börjar man kanske med enskild näringsverksamhet och det är ganska vanligt att man gör det. Man borde ju sträva efter att när företaget växer även låta bolagsformen växa. Aktiebolagsformen kan då betraktas som företagets nästa steg och naturligt att ta när bolaget har växt sig ur kostymen som enskild näringsverksamhet. När en enskild firma nått en viss omsättning borde företagaren kontaktas av en myndighet som stödjer företagaren i övergången från enskild näringsverksamhet till aktiebolag. Enskild näringsverksamhet är en företagsform som du som privatperson och ensam ägare driver och ansvarar för företaget. En enskild näringsverksamhet är ingen juridisk person. Det betyder att du som person ansvarar för alla förpliktelser som företaget gör. Därmed är det en företagsform som ger dig högst risk om det inte går den vägen som du önskade dig. I en tid där behovet av entreprenörer och företagare ökar så är vi kristdemokrater tveksamma till om den företagsformen som innebär störst risk för den enskilde är en bra företagsform. Därför menar jag att detta är den mest sårbara formen av företagande och skulle det inte gå som man önskar så hamnar allt på dig som företagare och du slutar säkerligen som företagare efter en krasch. Jag menar att det måste bli lättare att starta och driva företag och det är vi säkert alla överens om. Byråkratiska krångel måste minska, säger vi alla. Förutom Ola Möller i talarstolen här. Där han ondgjorde sig över alliansregeringens regelminskning under 2006-2014. Det är väldigt konstigt att Ola Möller har den uppfattningen att regelminskning är av ondo. Med tanke på att den 22 september 2001 så går faktiskt regeringen ut att de ska minska regelkrånglet för företagare. Och då har de alltså 5 stycken mål där man bland annat säger att man ska stärka konkurrenskraften och minska regelkostnaden. Under de senaste 10 åren så har alltså ökade kostnader för företag när det gäller regelkostnaden ökat med ungefär 1 miljard varje år enligt Tillväxtverket. Och då säger Ola Möller i denna talarstolen och ondgör sig över regelkrånglet som vi minskar. Jag kan inte riktigt förstå. Jag tror att Ola Möller måste förklara vad det är för regelkrångel som är liberalisering för företagaren som vi minskade under allianstiden. Jag tror att Socialdemokraterna faktiskt tycker precis som alliansen, det vill säga regelkrångel ska minska. Man ska också försöka få att företag är konkurrenskraftiga i Europa. Men Ola Möller har uppenbarligen inte samma uppfattning som sitt eget parti. Och det vore intressant att höra varför Ola Möller går emot sin egen näringsminister. Med dessa ord så yrkar jag bifall till reservation 5. Tack för det. Och på anförandet har då replik begärts av Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Larry Söder kan vara lugn. Jag tycker att rätt regler ska gälla för företagandet. Och det är klart att det ska främjas seriöst företaganden. Det är såklart att vi ska ha en bra exportindustri. Men när vi har regler som möjliggör människoexploatering, när byggarbetare sover i containrar på smutsiga madrasser på grund av den lagstiftningen som Larry Söders parti införde tillsammans med sina allianskollegor. När man kan exploatera människor i restaurangköp på Möllevångstorget i Malmö så de jobbar 20 timmar om dygnet som diskplockare eller som plockar skit i avloppen. Den typen av liberaliseringar, den vänder jag mig starkt emot. Men givetvis ska svensk exportindustri frodas. Och då gäller det att vi har rätt och bra regler. Men kom inte och säg till mig, Larry Söder, att den arbetskraftsinvandring som ni har infört, som bland annat min partikollega Leif Nysmed ser när han är ute bland sina kollegor i byggbranschen, att det skulle vara av godo. För det är det värsta av värsta när det gäller hur arbetskraft i Sverige används.
Tack. Larry Söder, Kristdemokraterna, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Jag skulle önska att Ola Möller tar sig en liten tur i Stockholm och träffar näringslivets regelverk. Där man kan förklara för Ola Möller ganska tydligt hur nya regler slår mot företag och slår ut företag. Och det betyder också att svenska företag får mindre konkurrenskraft mot europeiska andra företag. 1 miljard om året räknar de med att det här kommer att lägga pålagor på svenska företag. En del kan man fundera på ifall det är bra eller dåligt. Vi har personalliggare till exempel som ökar regelbördan rätt mycket för företag. I vissa fall så är det väldigt bra, inom byggbranschen till exempel. Men man vill också gå vidare och lägga det på andra typer av verksamheter som kanske inte har samma behov som byggbranschen har. Men det är också regelverk som tynger våra företagare, och man måste vara aktsam om vilka regler är det som faktiskt hjälper oss att ta bort de värsta, men inte gör så att vi skuldbelägger eller lägger mer kostnader på dem som faktiskt sköter sig. Jag menar att vi ska ha bra svenska företag, men de företag som sköter sig, de ska också ha möjlighet att kunna konkurrera med de andra företagen i Europa. Och jag kan inte se att det är någon liberaliseringsvåg, som Ola Möller säger i talarstolen, eller att det är av ondo att man kanske kan ta ut 2 stycken regler när man sätter till en ny för att minska regelbördan för svenska företag. Sen har vi problem på en del svenska företag. De ska hjälpas åt med. Men jag tror att Ola Möller gör sig en otjänst om man tror att alla svenska företag är de som är fiender, istället för att ta tag i dem som faktiskt gör någonting som vi inte vill ha i Sverige. Tack för det. Slutreplik. Ola Möller, Socialdemokraterna. Varsågod. Det är ju intressant att före detta alliansföreträdare står alltid och säger att det är så svårt för svenska företag. De står sig inte i konkurrensen i Europa. Hur kommer det sig att vi har ett handelsöverskott som världen tittar på år efter år och tänker, så vill vi ha det. Sån industri, sånt näringsliv skulle vi vilja ha. Det är väl fullständigt glasklart att svensk industri står sig i den internationella konkurrensen när vi har de handelsöverskotten vi har. Vår bytesbalans är ju i paritet med Tysklands. Och så står Larry Söder här och säger att svenska företag, de klarar sig inte internationellt. Det är ju inte sant. Det är ju inte sant. Och förklara återigen för mig då nu, Larry Söder. Vad är av godo av den liberaliseringen som Larry Söders regering införde under allianstiden när det gäller arbetskraftsinvandringen, där människor blir exploaterade? Och personalliggare, det fuskas ju med den. Människor som inte ens en gång är på rätt samordningsnummer går ju in och jobbar på andra människors samordningsnummer. Det har Stefan Attefall, Larry Söders egen partikollega, för bara så sent som för 2 veckor sedan, tror jag det var, presenterat till Byggmarknadskommissionen. Där de säger personalliggare, ID06, det räcker inte. Vi måste ha mycket tuffare regler. Så det är inte så, Larry Söder, att man kan plocka bort en regel och så lägger man till en annan. Eller om man tar bort en regel så har det blivit bra. Vi ska ha rätt regler. Och där är vi överens. Rätt regler för rätt grejer. Men stå inte och säg att inte svenska företag står sig i den internationella konkurrensen. Och förklara för mig vad som är så lysande med den arbetskraftsinvandringslagstiftning som alliansregeringen införde. Tack för ordet. Slutreplik, Larry Söder, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack så mycket. Än en gång kan jag säga att Ola Möller borde ta sig en diskussion med näringslivets regelnämnd. Där finns det statistik att själva regelbördan, kostnaden för de nya reglerna, minskade under alliansregeringen. Men under eran regering så har den ökat med 1 miljard om året. De kostnaderna läggs ju någonstans. Och det är den sista kunden som måste betala alla kostnader för varan. Och i dagens läge, när e-handeln är så pass stor, så betyder det att du och jag, eller Ola Möller och jag som kunder, kan handla ifrån en e-handel i Tyskland istället för Sverige. Det betyder att vi driver svenska företag i botten och utomlands om vi inte försöker att få dem konkurrenskraftiga. Jag ska ta ett exempel som Ola Möller kan ta med sig. Kemikalieskatten som Ola Möllers parti införde gör att svenska företag som bedriver e-handel är antingen tvungna att skapa ett lager i övriga Europa eller också lägga ner sin verksamhet. Över 1000 stycken sysselsättningar
har försvunnit från Sverige på grund av kemikalieskatten. Som inte har räddat miljön ett enda dyft. Eftersom vi köper ju faktiskt de varorna från Tyskland eller Italien eller England idag. Så jag menar, vi måste se på helheten. Men vi måste också ha för ögonen. Sätter vi in en regel som kan vara utav godo, måste vi ta bort två för att minska regelbördan för svenska företag. Vi måste vara konkurrenskraftiga. Målsättningen måste vara att regelbördan och kostnaden för det måste minska för svenska företag. Vår svenska regering med näringsministern i spetsen har 22 september satt precis likadant som mig. Men Ola Möller har uppenbarligen en annan uppfattning än sitt eget parti. Tack för det. Och då var replikskiftet avslutat och ordet för anförande går då till Nils Porre-Pedersen, Centerpartiet, och ett anförande då som längst 4 minuter. Tack så mycket, talman. Det är första gången jag har äran att debattera här i civilutskottet. Man kan väl säga att med teater, bingo och piskande kor i riksdagskammaren, då är det inte helt illa för en torsdagskväll här. Man kan väl också börja med att säga att Centerpartiet är ju Sveriges företagarparti. Det har det varit, det är det och det kommer det att få bli. Det är inget konstigt. Och man kan säga att nu sitter vi här sent en torsdagskväll och jobbar. Det är det som är vardagen för Sveriges småföretagare. Det är verkligheten. Och det är den som socialdemokraterna kanske inte helt förstår alltid. Så här, det ska vara enkelt att starta företag och det ska vara enkelt att driva dem. De allra flesta som driver företag gör det med en ambition att erbjuda sina kunder ett mervärde, följa lagar och regler och ge anställda den lönen de förtjänar och som ska in i ett avtal. Schyssta arbetsvillkor såklart och betala sina skatter rent av också. Så här, vad Centerpartiet vill är inte att göra någonting åt det. Vi vill bara underlätta och förbättra företagens villkor. Så här, men det finns ju också de som använder företagen som täckmantel för kriminell verksamhet. Man startar ett bolag, man sätter bolagsmålvakter som styrelseordförande, ledamöter, vd. Och att göra så är straffbart och ger fängelse och böter. Så här. Och det känns inte minst igen från min hemstad Malmö, tyvärr. Så här. De saknar då utmätningsbara tillgångar på bolagsmålvakterna och tar sig, vad heter det, bara bulvan och de som tjänar pengarna genom kriminalitet och bedrägerier. Och den här personen är ju oftast oförmögen att betala några böter. Det är själva idén med det hela. Kronofogdemyndigheten och Ekobrottsmyndigheten har ju utvecklat arbetssätt för att göra någonting åt det här. Men det behövs också lagändringar. Precis som när det gäller att mäta ut kriminellas tillgångar så handlar det om att myndigheter ska öppna upp sina register för informationsutbyte. Att skydda och samtidigt att skydda personuppgifter och värna den personliga integritet är också viktigt för Centerpartiet. Och där gäller det ju om att hålla tungan rakt i mun här när man ska gå fram med den här typen av lagstiftning. Och man ska ha respekt för, man kan ha lite respekt för att det kan ta lite tid ibland. Dock är det också så. Man kan inte vänta för evigt alltid. Och apropå bingo så är det ju inte helt sällan att man får 5 i rad i försenade leveranser från regeringen. Så Centerpartiet står därför bakom tillkännagivandet och vill att regeringen får skynda på lite i det här arbetet. Talman, att agera nu mot kriminaliteten är jätteviktigt och att agera nu för klimatet är också viktigt. Så vi vill nämna den här biten. Det har varit mycket fokus på näringslivet och det är vi glada för. Men det är ju också andra grejer i världen. Så här. Och företagen är faktiskt en stark drivkraft i klimatomställningsarbetet. För de flesta ses inte högt ställda krav som ett hot utan snarare som en utmaning här för svenska företag. Man ser det som en konkurrensfördel att vara resurseffektiv, spara energi, välja klimatneutrala och förnybara alternativ. Och Centerpartiet vill vara drivande i det här. Men vid sidan om de högst ställda kraven så ska det också finnas ekonomiska incitament. Att ställa om ska vara lönsamt, att göra rätt ska vara lätt. Det är inget nytt för Centerpartiet, men tyvärr är det inte alla partier som har insett värdet av detta än. Därför vill Centerpartiet göra gröna investeringar enklare och mer lönsamma. Vi vill bland annat införa ett liknande styrmedel som i Irland och Nederländerna, där företag som gör miljö- och klimatsmarta investeringar tillåts skriva av värdet på dessa investeringar snabbare. Jag yrkar därför på Centerpartiets reservation nummer 4 och yrkandet om att överväga en utredning för kortare avskrivningstider för miljö- och klimatsmarta investeringar. Med det så tackar jag för mig. Tack för det. Och med det så finns det inte fler talare anmälda, så då frågar jag kammaren om debatten med anledning av civilutskottets betänkande nummer 11, associationsrätt, är avslutad.